Ja, vi blev ju skitglada när de frågade om vi ville göra en musikvideo. Men vi hade ju hoppat på mer våld. Slakta något kanske? Mycket blod. Hugga huvudet av en kanin. Eller hur, djuret? Jag älskar verkligen julen och jag älskar musik, så att göra en jullåt kändes absolut helt rätt. Hur var det att jobba med Struma, tycker du? Vilka då? Struma. Struma? Struma. Vilka är det? Vad pratar vi om? Vem var det som släppte in barnet? Det var liksom som att helt plötsligt få fokus. Jag ska inte säga att allt var på henne, men mer var väl på henne. Vi fick inte plats riktigt. Ja, jag kände ju att det var några där i bakgrunden som gjorde saker och sånt ibland, men jag trodde att det kanske bara var några som städade eller någonting. Jag känner verkligen att det här kommer bli en underbar jul. Min tur, tomte. Vad ska jag göra utan dig?